Nej, jag var fast frusen i skräck. Hur är det? Men fy fan. Hur fan kan de göra sådär? Alltså det... Och jag visste inte att de kunde frysa fast i sin egen skräck. Tror du man har sett det värsta, då ser man alltid någonting nytt. Om jag ska tvingas ner sådär, tänker jag fan inte vara polis. Hörru. Det är just det där som har gjort det till polis. För att stoppa män från att begå sådana här jävla hemska brott. Ja, du har fan rätt. Tack. Ja, det kommer kännas bättre snart. Håkan! Jag har säkrat snö nu. Bra. Vi har det snart, din jävel! Oh, fast det är bara 3 dagar kvar till jul. Nu har vi snön och jag kan lova dig att vi kommer ha en trygg julafton. Nu sticker vi till labbo och säkrar test på den där. Kom. Finns det några snälla barn? Finns det några ho, ho, ho? Finns det några snälla barn? Ho, ho, så kanon. Kanon, ha, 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 ha. Säg mamma.